Agge, finns jag showvisan? 1, 2, 3 Nu! Jaha. Jaha. Jag trodde ni skulle lite finska eller sånt. Fattar ni inte den? Nej, fattar inte. Men nu kör vi en ny. Nu! Vad dåliga vi är. Nu kör vi en ny. Men kan ni... Kippis! Skål! Skål! Blundade någon? Okej. Hur röda ögon Golo. Visa kilten, tänker säga. Visa under kilten. Alla kolla bort. Nu kom det in någon mer. Va? Nej. Det är en sån där.